Och den labbärs. Nej. Hejdå. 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 Ouch. Fy fan, bra jobbat. Team effort. Shit. Fan, vilken jävla sändning. Du har inte varit med om Nils, va? Allt bara flyger. Hur många grader kör du på den här då? Ja, Götaland 23 som mest. Ja, jag körde 24. Det är ingen tävling. Louise, Stureplan? Nej, jag måste nog ha en grej. Ska du hem ut på landet? Precis. Här drog hon också. Ses imorgon. Ha det bra. Benga? Ja. Återfall? Inte idag, va? All right. Filippa, let's go! Nej. All right. Nej, jag ska... Gör inget. Men ha det så kul. Hej då. Nils. Only the two greatest motherfuckers left in the building. Mm-hmm. Let's go. Hemskt ledsen, men det är taco-kväll med familjen. Så en annan gång. En annan gång. Kan man haka på, eller? Bara köpt ett litet paket köttfärs. Jag har käkat redan. Nej. Yes.